En av dem, ja, de frågade ju mig. Ja, det reagerade jag på, men jag gjorde ju ingenting åt saken. De frågade mig varför jag dricker öl varje dag. För det brukade jag ju inte göra förut. Livet är långt och vi föds och vi växer upp. Livet innehåller händelser, upplevelser, erfarenheter som är både positiva och negativa. Livet är ingen rak linje och ibland hamnar vi på villa vägar som skapar en annan historia. Yva har berättat att hon tidigt fick två barn. De skilde sig och barnen flyttade till varsin förälder. Yva träffade en ny man och flyttade till en bondgård och fick veta att pappan hade förgripit sig på ett av barnen och hamnade sedan i fängelset. Den perioden var väldigt tuff och barnen fick hjälp av en psykolog, men det fick inte Yva. Istället så började jag fokusera och lägga tid på jobb. Och jag hade tre olika jobb. För det var mitt sätt att uttrycka mina känslor. Om jag var arg, då la jag det liksom på jobb. Och det kändes alltid bättre efteråt. Jag tänkte att det verkar ju väldigt härligt att bo på en gård så här. Varför sålde ni gården? Jo, mina barn växte ju upp och de ville ju åka till kompisar och vara på fritidsaktiviteter. Och det fanns ju inne i stan och inte här ute på landet. Så efter lite diskussioner så bestämde vi oss för att flytta in till stan. Hur var det? Ja, det var sorgligt och tufft. Ja, det är ju härligt här på landet, men vi var ju tvungna för barnens skull. Min man då, han mådde ju väldigt, väldigt dåligt. Han själv växte upp på en bondgård från när han var liten och plötsligt var han tvungen att flytta in till stan. Och han mådde ju dåligt. Han behövde liksom jobba ute på gård eller på åkern och i traktorer. Och så när han flyttade till stan så var det ju ingenting med det. Så den bästa lösningen för oss var att skilja oss. Du blev ensam, hade fem barn och tre jobb, va? Ja, när jag bodde i stan så var jag ensam med fem barn och hade tre jobb, ja. Det måste vara tufft. Ja, det var jättetufft. Ja, alltså jag fick inte vila någonting alls nästan. Jag klev upp tidigt på morgonen, jobbade och gick och la mig sent på kvällen. Och så var det ju hela tiden. Så gick det liksom. Så rullade det på. Men varför jobbar du så hårt? Jag var ju ensam och hade fem barn, så jag var ju som jag var tvungen att försörja. Det var tufft, absolut. Ja, tiden gick och jag tror att ja, jag var väl ensam ett tag där, en period, kanske ett år eller något sånt. Och sen så träffade jag en ny man och ja, vi skrev till varandra kanske i ett halvår. Ja, något sånt. Och han ville börja träffas och jag tänkte att jag skulle träffas med honom. Nej, jag ville ju träffas ute på en offentlig plats först.
Och han sa ju det, att han är så himla snäll. Han är snäll som ett lamm. Oj, oj, oj. Och han tyckte inte om vissa saker. Men nej, jag vill ju träffas på en offentlig plats. Kanske på en pub eller café eller någonting. Jag minns, det var trappor och så stod jag där uppe och han hade ju sagt att han hade jobbat som lastbilschaufför. Jag fick ju en bild att han hade stor mage och flanellskjorta och hängslen och skägg. Det var min bild av hur jag trodde han skulle se ut. Jag tittade runt och tyckte inte att någon stämde, så plötsligt kom det någon fram till mig och frågade, är det du som är Juva? Ja, fin och välskött, man luktade gott och renrakad och allt. Så min bild av hur man ska se ut var ju helt annorlunda. Han ville bjuda på öl, även om han hade sagt innan att han ville ha kaffe. Vi träffades och det var ju första gången vi träffades, så jag ville vara artig och inte säga nej första gången sådär. Så att jag... Vi fortsatte träffas i alla fall. Och varje gång vi träffades så skulle vi dricka öl. Det blev så. Jag tänkte inte så mycket på det. Jobba och ville slappna av och jag tänkte liksom inte så långt på det. Yva har 5 barn och vi har träffat en. Glenn. Han har växt upp tillsammans med sin mamma. En dag så sa mamma att ja, nu så ska vi flytta dit huset och alla ska flytta dit. Och jag minns att jag var glad för det. Det skulle bli riktigt kul. Det var ju stort hus, husvagn, lastbil och det skulle vara roligt. Och han var snäll och fick presenter och godis. Han var en snäll man. Så jag var ju glad att flytta dit. Och ganska snabbt så började alkoholen komma in i bilden. Och de drack ju varje helg och drack alltid till maten och på kvällen så drack de alltid en öl. Och med tiden så började de också dricka på vardagarna. Ja. Men du, varför tror du att du började dricka? Det första var ju för att jag var sömnlös. Jag jobbade mycket så jag behövde som varva ner. Och då brukade jag dricka ganska sent på kvällen. Kanske 2, 3 glas vin. Ja. Jag började göra hemgjort och koka eget vin. Det börjar ju bara med en hink så. Ja, som rymde kanske 20-25 liter, någonting sånt där. Och efter tiden då så vart det 2 hinkar, 3 hinkar och till och med 4 hinkar blev det. Och jag drack ju varje dag. Jag förstår inte hur jag orkade åka och jobba och skola och sen jobba igen. Jag förstår inte det. Ja, men hur blev det så att det, från några glas och så blev det värre och värre? Ja, det började ju bara med att det var ibland och sen vart det ju mer och mer och mer. Och jag märkte ju ingenting själv. Jag tänkte inte på att jag ville bara varva ner och slappna av och för att kunna sova.
När skolan slutade skulle jag hem och när skolan slutade, när jag kom hem så visste jag aldrig vad jag skulle möta där hemma. Om det mamma var nykter eller hon nykter. Och jag visste aldrig, visste liksom inte hur det skulle se ut på kvällen. Sen jag var på skolan och kom hem och öppnade dörren så kunde jag se, jaha okej, så här är situationen, så här kommer det bli ikväll. Och det första jag alltid märkte, det var ju när jag öppnade dörren, det var ju om det luktade öl. När jag öppnade dörren så kunde man se, ja, liksom som en stor balkong rakt fram. Ut mot gården. Och sen till vänster fanns det en bar och så vardagsrummet lite till höger. Där det fanns en soffa. Och där fanns ett bord. Och då kunde jag ju se, och när man öppnade dörren kunde man se vad som var på bordet. Och då kunde jag ju se om det var några ölflaskor där. Det första jag märkte när jag öppnade dörren, det var ju om det luktade öl eller om det var någon flaska på bordet. Jag måste spå tillbaka. Och det var ju, ja, oftast var det ju ölflaskor på bordet. Så det första det hände som när jag öppnade dörren, det var om det luktade öl och om det fanns ölflaskor. Och då kunde jag veta hur det skulle bli på kvällen. Jag tänkte ju att det fanns fler alternativ vad som kunde hända. Och samtidigt så, och då kunde jag veta vad jag skulle göra. Jag tänkte mycket på vad som skulle kunna hända, men ibland så var det svårt att göra någonting åt det. Ofta så kunde jag öppna dörren och stänga och sen gå ut en stund och samla lite kraft och sen gå in igen. Och när jag öppnade dörren och det var tomt så blev jag lycklig. För då men ibland så blev det ju fel och mamma kanske satt bakom och drack liksom i det dolda. Men när hon var nykter så var det ju härligt för då kunde jag prata med henne och det kändes som att jag hade min mamma här. Under den perioden då du började dricka mer och mer och mer, hur tror du att dina barn hade det? Jag tror inte att de mår bra. De var ju oroliga när de såg hur jag mådde. Ja. Och de undrar ju varför jag drack så mycket. Och jag hade ju bara bortförklaringar. Ja, jag tror ju att jag inte ville erkänna. För jag tyckte att jag jobbade hårt. Och sen kom jag hem och var trött och behövde varva ner. Och för att ha lättare att sova så drack jag. Och jag försökte låtsas som att det var normalt när det ändå inte var det. Jag försökte förklara som att det var att allting var normalt, men ja. Alkoholen och missbruket började ju ta över mer och mer och min syster såg ju ganska direkt då. Och sen flyttade hon direkt. Ja, det tog inte lång tid efter vi hade flyttat till huset så flyttade hon. Nej, jag måste gå tillbaka. Det tog inte lång tid för min syster flyttade till Skåne. Ja. Och varför barnen flyttade. Ja, barnen flyttade. Nej, förlåt, jag måste få tillbaka. Förlåt. En av barnen, ville flytta. Ja, det var som en handvändning. Packade och stack, liksom. Ja, min syster flyttade och jag blev ensam kvar. Och då var jag kanske 15 år. Och då hade jag en bästa kompis som jag brukar hälsa på helgerna. Och så var jag över hos. Och min kompis föräldrar visste ju vilka problem som jag hade. Och fick jag komma dit och jag fick mycket hjälp.
Och de ville att jag skulle flytta dit som i fosterhem då. Men jag nekar ju till det direkt. Det vill jag inte. Jag vill inte lämna mamma. Så efter diskussioner så kom jag dit på helgerna och bodde där liksom. Och så tyckte de att jag borde även vara där på veckorna. Men nej, det vill jag fortfarande inte göra. Jag kan inte lämna mamma, det går inte. Hur mycket vi än diskuterar. Och sociala myndigheterna ville också att jag skulle bo där på helgerna. Och jag märkte ju själv då att jag började må bättre. Och tyckte att det började vara roligt. Och jag började liksom komma tillbaka till mig själv. Och till sist då så tyckte de att det var bäst att jag bodde där då. Och de försökte ju få mig att bo där då. Och även sociala myndigheterna. Och det var ju någonting i mig som på något sätt förstod att jag inte kunde bo hemma. Men det var jag ju helt emot då. Jag ville inte flytta från mamma. Jag ville inte flytta för att om jag flyttade, vem skulle då ta hand om mamma? Hon är ju en vuxen kvinna och gift och absolut, men jag kände att jag hade ett ansvar. För min syster hade flyttat och jag var ensam kvar och så att jag kände ansvar över mamma. Jag menar att oh, det var ju därför jag inte kunde flytta, kände jag. Dina barn flyttade och varför tror du att de flyttade? Och inte vill bo kvar hos dig? Ja, för att där i huset så liksom fanns det ju gott om sprit och vin och öl och whisky och ja, allting fanns ju där. Jag tror inte barnen ville bo kvar för att de ville inte se mig varje dag, hur jag mådde. Det var ju jobbigt. Och dessutom så ville inte jag liksom vakna från det här. Jag ville bara fortsätta. Det enda som gällde var mitt glas liksom. För då kunde jag vara lugn. Jag tror att det är som bedövning. Jag vill inte känna någonting eller tänka någonting heller. Jag vill ju liksom bara fortsätta liksom. Dina barn bad ju dig att sluta, men du drack ändå. Varför tror du att det var så? Jag var ju väldigt beroende och jag var ju tvungen att ha alkohol, annars blev jag ju helt tokig. Jag gick upp i varv och jag kunde inte sova och jag kunde inte laga mat. Liksom ingenting. Om jag drack så kunde jag känna ett lugn och då kunde jag fortsätta som vanligt och uträtta mina ärenden. Och ja, det gick ut över mina barn. Det ångrar jag väldigt mycket idag. Ja, det är inget jag kan göra nu. Jag kan ju inte ändra det som har varit. Istället så, ja, förutom att berätta. Jag skäms ju inte idag. Det gör jag inte. Utan jag vill som säga som det är. Innan så jobbade jag väldigt, väldigt hårt och en vacker dag så, vad heter det? Blackout. Hjärnan fungerade inte. Jag mindes ingenting av det här. Jag vaknade och han som jag hade gift mig med då, han höll om mig. Han höll fast mig. Och jag förstod inte varför. Jag försökte säga lugn, lugn, lugn. Jag förstod fortfarande ingenting. Och då hade jag rivit ner en bokhylla i sovrummet och TVn flög och allting rev jag där i sovrummet. Och då, ja, min dåvarande man då, han skulle ringa till psyket där.
Och då hamnade jag på sjukhuset och jag fattade inte vad som hände. Jag minns att jag satt i vardagsrummet och steg upp och skulle gå hämta någonting ifrån sovrummet. Jag tror att jag skulle hämta någon film som vi skulle titta på då. I vardagsrummet. Och vi gick in eller jag gick in där och sen så vet jag inte vad som hände. Så det var allt svart. Men läkaren sa då att jag var utbränd. Jag hade ju 3 jobb och jag drack mer och mer och jag hade inte märkt det själv då. Ja, och barnen flyttade och mådde dåligt för att de var borta. Jag liksom var ju van att ha allting nära mig och allting bara försvann. Jag ville inte vakna liksom. Jag var utbränd och sjukskriven och jaha, det kändes jag var okej. Men då sa de till mig att jag skulle träffa en psykolog. Och jag tänkte att ja, för det hade jag inte fått innan då. Där vid rättegången och... förlåt, jag måste bara ta tåget. Det har jag inte fått tidigare då, där vid rättegångstiden och... incest där och jag hade inte fått någon hjälp då. Nu fick jag det, då sa jag ja tack, det vill jag ha. Och ja, då blev det ju, jag fick ett namn. Jag ska slå tillbaka. Sen, ja då blev jag fick ett namn som jag sa okej, Så åkte jag dit och då hamnade jag hos dövteamet. Alltså det har jag ingenting emot, men någonting som jag tycker är lite obehagligt är att det är väntsalen där. Det är flera som sitter där och som jag känner. Så jag gick dit och så stack jag därifrån direkt. Jag kände att nej, att jag inte ville vara där. Sen jag träffade min psykolog där på sjukhuset och som frågade mig varför gick du inte dit? Jo, jag sa det att det var ju bra att det finns teckenspråk och där och de kan hjälpa mig på ett bra sätt. Men någonting som jag inte gillar är det här med väntsalen. För att det är döva så är det ju så himla liten. Och nej, förlåt, jag måste spela. För döva så är det så liten. Jag är säker på att de funderar på varför jag gör där. Och så när de åker hem så säger de ja, jag såg Iva där så hon måste ha något problem då. Och så nästa person som kom fram till mig och frågade, jag sa, har du problem? Jag får liksom aldrig lugn och ro då. Och det vill inte jag. Jag vill inte ha den situationen. Psykologen sa okej, okay, jag förstår. Och då ordnade vi någonting annat så jag hamnade på en annan plats då med en tolk med mig. Nej, inte än då. Nej. Det var ju några år senare som jag liksom kunde se till mig själv och förstå att jag drack för mycket. Och jag kunde berätta då det här om det här med incesttiden och att barnen försvann och flyttade iväg. Under tiden då, i den perioden, så vart det mer och mer dricka för mig. Jag satt ju hemma och jag tror inte att det var en så bra lösning. Det tror inte jag. Det räckte ju inte med att jag fick åka till psykologen och prata om mig, utan för hemma hade jag ju samma rutiner ändå. Ja. Jag visste ju vad som skulle hända. För där hade jag öl och whisky och allt sånt där, utan så... Ja, jag hade ju samma gamla rutiner som jag satt fast i.
Ja. Det var jättesvårt. Jag kunde ju sitta och det var ju gott med en kall öl och automatiskt så jag tänkte, hjärnan sa ju nej liksom. Men det var ju som en ängel och en djävul som säger ja, nej, nej, ja, nej, ja, nej, som bråkar. Det kändes så. Alltså, jag bad ju henne att sluta dricka många, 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 många gånger. Det var ju som vardagsspråk för mig. Det var ju att komma hem och varför dricker du? Varför kan du inte göra det på kvällen? Alltså dricka, sluta dricka, vänta. Jag vill inte, jag vill inte se dig full. Och det var ju sådana kommentarer jag försökte säga. Och min sista barn då. Försökte ju liksom få mig att gå ifrån den här personen, men jag lyssnade ju inte. Jag tror ju att de har ju upptäckt det, men vad som är synd är att det var ju ingen som frågade hur jag mådde eller vad som händer. Eller, för de flesta bara säger, ja men alltså jag hörde att, förlåt jag måste prata. För de flesta bara säger, ja men du, jag hörde att du dricker sprit. Och jag tyckte att de ska inte bry sig liksom. Utan jag tyckte att de på ett mjukt sätt kunde liksom säga att ja, men jag kan följa med dig dit om du vill. Och, jag vet inte, då kanske jag hade varit liksom mer öppen och mottaglig för hjälp liksom. Jag tror det. Det var inte synd att det inte var så, men ja. Jag fick inte det på de här 10 åren. Det var ingen som sa så, eller som försökte. Utan de sa lite på ett grovt sätt, jag hörde, jag såg att du drack och du ramlade på stan. Och, ja. Det var en person som såg mig och sa till mig att jaha, du låg där utanför slottet. Jag tänkte, kunde du inte ha hjälpt mig då? Nej, du är vuxen, du klarar dig själv. Du måste ju lugna ner dig med drickandet där. Och jag bara, jaha, okej. Okay. I början då, man kan säga att mamma, förlåt, jag måste gå tillbaka. I början då, jag kan säga att mammas umgänge var ju fel. De började dricka. Eller om jag tittar tillbaka så kan man ju börja tänka att man vet ju inte liksom hur eller vems fel det är eller varför saker blev som det blev. Världen, så gå tillbaka kanske. I början, vad ska man säga, så är mammas och hennes sambos fel. Att de började dricka. Och jag tänkte att det var hennes sambos fel då. Men när jag blev äldre och kan se tillbaka så kan jag tänka att alltså jag vet ju inte hur eller varför eller vems fel det är. Eller ja, varför det blev som det blev. Det är bara, ja. Världen är full av människor och några drabbas av missbruk och min mamma drabbades. Så kan jag se det idag. Men de här frågorna varför eller vems fel eller hur, det kan jag inte svara på.